Ska du se till så att du inte gör bort det då, eller? Ja, nu tar du en käften så. Det är inte mitt fel att du inte kan ditt jobb. Vi kan det så jävla mycket bättre än du kan, i alla fall. Har ni hört om den nya som kommer idag, eller? Ja, chefen sa att han tydligen jobbar med detta innan. Mm-hmm. Okej. Okay. Så är det en nybörjare som du då. Vad är det nu då? God morgon. God morgon. Detta är Anna som ska börja jobba med oss. Hej. Robin. Anna. Hej Johan. Anna. Mattias. Anna. Så, här är dina kläder. Jag måste gå nu. Ha det bra killar. Detsamma. Ha det gött chefen. Så, var kommer du ifrån? Borås. Ja, men alltså, vad jobbar du med innan? Ja, ISM. ISM? Ja. Det var så bara massa rumäner hos dig. Ja, fast inte bara. Var det därför du bytte, eller? Nej. Ja, fast Armin som jobbade förut var rätt bra. Var det för tungt där, eller? Nej, inte mer än vanligt. Jag slutade för att jag var trött på min chef. Då fick du inte mer jobb, eller var det på grund av rumänerna? Vi har ont om jobb här också. Robin är här. Fick bara ihop 32 timmar förra veckan. Alltså jag var sjuk ändå också. Eller så var det för att du inte orkade. Fast Johan var ju borta på måndagen också. Alltså det gäller att du jobbar på lite bättre om du vill stanna. Men chefen kommer fråga mig ikväll hur det har gått. Ja, jag tror nog att det ska gå bra faktiskt. Alltså? Mm. Ja, vi får väl se. Mm. Robin här tappade en sten i pallen och skvätte ner mina byxor. Vad fan, ge dig. Har du någon cig, Mattias? Ja, men jag sa ju åt dig att inte röra den! Men vad fan vet du? Jag vet att du ska röra det jävla räcket! Ja, men är det du, men jag var ju tvungen att öppna! Jag håll köften! Hjälp till istället! Ja, vad ska vi göra då? Gör någonting! Hjälp till! Ring ambulans! Johan, stäng dörren! Stäng dörren!